som varit verksam en längre tid i Sverige och är en god tolkare och kännare av bluesen samt en förebild för yngre utövare inom bluesen. Årets pristagare har varit en del av den svenska bluesscenen i mer än 30 år. Han har under åren spelat med en rad stora svenska internationella stjärnor och har alltid haft den goda smaken att omge sig med mycket kompetenta musiker. Den röda tråden för honom har genom åren varit hans fantastiska röst och kärleken till god rhythm and blues och soul och blues. 2024 års Bluesfest Award går till Marino Valle. Marino Valle, det är bara att gratulera.